Vilka förändringar vill ni göra inom pensionssystemet? Vi vill höja pensionerna för de som har jobbat ett långt arbetsliv. Avgifterna kommer förändras. Hur kommer de förändras? Det återstår att se. Vi är överens om en analys. Men min förhoppning är ju att vi ska höja avgiften, införa en gas och därmed kunna ge högre pensioner till de som jobbat ett hårt arbetsliv. Vi har väldigt hög inflation. Kommer pensionerna hinna ikapp? Ja, delar av pensionerna är ju inflationssäkrade redan. Men jag hoppas ju att inflationen är på väg ner. Och att vi därmed ska ha värdesäkrade pensioner. Kommer svenska folket kunna fortsätta lita på sina pensioner? Ja, vi har antagligen världens bästa pensionssystem. Däremot så är det för många som fortfarande har för låg pension. Och därför behöver vi se över avgifterna och införa en gas i systemet. Hur mycket tror ni att avgifterna kommer höjas med ungefär? Jag tror att man kommer gå. Jag hoppas och tror att man kommer gå till det som var utgångspunkten för pensionssystemet. Och då var det väl det 18,2% istället för 17,5%. Och det skulle räcka ganska långt med den blygsamma höjningen.